Jag tycker att det är dags för oss, va? Ja, det är ju verkligen det. Lite tjejer nu. Ja, eller hur? Jag heter Nadja, jag är 22 år och jag kommer från Piteå. Jag jobbar på bank. Ganska vanlig person, men tycker om att sjunga och dansa också. Jag tycker det är på tiden att en tjej vinner. Kanske jag, men... We'll see. Ja, hur känner du dig nu då? Jag är fett taggad. Ja, vad ska du köra för någonting? Something's Got a Hold on Me med Christina Aguilera. Oh, jäklar, det är en sjukt bra låt. Mm. Aguilera? Ja. Oh. Du gillar Aguilera? Ja. Oh. Åh. Du känner så sjukt filigranisk. Det är något som säger mig att han kan sjunga Aguilera. Du vet, det är Pite. Jag kommer från Pite. Ja, men man är lite filigranisk när man kommer från Pite. Vad ska du sjunga då? Something's Got a Hold on Me. Mm-hmm. Wow. Samt det ganska bra. Okay. Oh, den är skön. Stor låt, stor sångerska som vi är vana att höra göra den. Nice. Spännande, utmanande. Ja. Ska vi lyssna? Ja, härligt. Ja. Ja. Får jag köra? Japp. Mm. Mm. Oh, sometimes I get a good feeling, yeah. Never had before, no, no. And I gotta tell you right now that I must be in love. Oh, something's got a hold on me right now, child. I must be in love. Let me tell you now, I got a feeling. I feel so strange. Everything about me seems to have changed. Step by step, I got a brand new walk. I even sound sweeter when I talk. I said, oh, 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 oh. I said, baby, oh, it must be love. Hey. Där tog det slut! Det var någonting så här, det var så kul i början när det var så här, mm-hmm. Du tittade så tänkte jag så här, det var lite så här, ögonen var helt coola, ja, mm-hmm. Tänkte jag så här, tänk om inte hon sjunger så bra. Tänk om hon kan sjunga lika bra som hon är så där. Alltså du är så härligt, mysigt säker i din, förstår du, din approach. Mm. Alltså, det skapar en trygghet, man blir bekväm, man blir lugn. I din närvaro. Alltså man vill ju bara låna pengar dig. Eller låna ut pengar. Eller låna ut pengar. Jag vill sätta in alla mina pengar. Jag köper Nadja-aktier. Kan du tänka dig ta paus från bank lite grann? Ja, men jag kan ju ändå göra det. Ja, för att jag vill jättegärna se mer. Alltså, vi säger att det blir en nöjd. Bara en sån sak. Vi kan rösta. Ja! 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 Fyra ja! Fyra ja! Fyra ja! Nej! Three and a half meters, girl! Vågen! Norrland och Lappland levererar verkligen. Hemska tider. Vi ses i Stockholm.